Tjena Magnus och välkomna till ett till avsnitt av Hydroneer. Sist så tog vi och byggde den här lilla maskinen som nu kan sortera två stycken olika grejer. Och resten hamnar här nere, så det här är bara resten av all skit som hamnar här. Vi märkte också att det där uppdraget som vi skulle göra där uppe behövde guld specifikt och inte silver, eller järn. Och järn var det vi gav. Så nu har vi en jävla massa pengar, men vi har inte tillräckligt mycket guld. Så jag tänker att allt guld som kommer in i den här nu, det kommer vi ta och spara tills vi har 200 av det i den här. Och jag tänker också att vi ska åka till Bridgeport eller vad fan det är, köpa en såg. Jag tror det kanske till och med går att köpa en såg här direkt. Så att vi kan dela på den här också. Så att vi kan få mer precis vad vi behöver, så vi slipper slösa det på någon annan. Ska vi se, har du en såg? Det har du. Skär metallklimpar rena på mitten. Vi tar och köper den där. Nice. Så om den här nu är värd 2114. Ha! Vad weird, den blev lika stor. Den literally bara klonade fram en ny del som är hälften av massan. Så den praktiskt taget ryckte ut massan av båda delarna så att det blev samma storlek. Men de är inte lika dens. Och jag tänker att idag så ska vi ta och gräva djupt. För jag är nyfiken på vad fan vi kan få där nere. Men innan vi gör det så vill jag kolla vad de nya tomterna kostar. Och det finns tre stycken stora plots till höger och en längst upp där som är Snow Run, Rune Falls eller någonting. Jag tycker vi åker till alla, kolla vad de kostar. Här finns en plot. Okej, så här är en jävla plot. For sale. 970 spänn. Det kan inte vara rätt eller? Vadå? Om jag lägger den här. Va? Skulle vi ha köpt den här för länge sen? Men vad menas med det här? Att det är grymmast grejer där borta eller? Eller är det en flod under marken? Gräv för vatten? Men vadå, vad kostar de andra om vi har råd med den här hur lätt som helst? Och här borta har vi ett ställe som jag hoppas är ganska billigt också. Och då ska vi se hur mycket kostar detta stället. 7000 spänn. Okej, vi är tillbaka och upp här så har vi de två sista tomterna tror jag. Så det är den här och sen en till lört där. Det kostar 1200 spänn. Skojar man. Det här känns faktiskt som ett bra ställe. Det här känns som ett ställe jag verkligen hade velat bygga en stor grej på. Vi köper det här stället. Pang, det är vårat. Är det inte bra att gräva sig vatten egentligen? För att om vi gräver långt ner och vi hittar vatten långt ner, då kan hela maskinen vara långt ner. Vi behöver inte ha så långa pipes. Fast det här ser ut som någonting. Är det vatten tror jag? Tänk att gräva allt det här. Här är vattnet. Men det här stället ser nice ut. Här tycker jag vi flyttar våra grejer till. Här finns typ lite maskiner och... Oh, här är alla planteringsgrejer. Och här borta har vi den sista platsen som går att köpa. Det här är South Hope. Och den kostar 6600. Det är en stor plott och det finns vatten överallt. Det här är ett snyggt ställe dock. Men vi har inte råd med det, så vi kör det andra stället. Så helt enkelt, nu ska vi ta och åka till våran gamla farm, vilket är precis här. Eller gamla farm, jag menar mining ställe. Jag tänker att vi gör det här uppdraget. Vi borde kanske vara ganska nära. Och sen tar vi och flyttar allt det här. Jag vet att jag sa att vi borde alltid ha en maskin stående medan vi bygger en annan. Men om vi bara flyttar den här till det nya stället så borde det vara mycket bättre. Vi kan ta hand om den bättre än just nu på praktiskt taget andra sidan världen. Så den är alltså på 178 nu. Vi kanske borde packa så länge. Vi har ju våran lastpall. Ja, det. Så, kom igen. 200. Yes! Okej. Okay. Så här har vi en guldbar som är på 200. Pang. Där har vi den. Hur mycket har vi fått om vi sålde den här? 4474 spänn. Jag hoppas det här är värt det nu för att jag vet fan. Hej! Ja, varsågod. Oh my god. 805 tickets. Vänta, vadå? Varför öppnar du en dörr? Hallå? Oh my god, du vill att du ska göra ett svärd med 400 000 och 5000. Och du vill ha frukt och skit. Så jag måste göra de här grejerna för att kunna gå högre upp. Så där får jag trade tokens. Och här får jag några andra tokens. Okej, okay. Jag hoppas det var värt det. Nu ska vi flytta. Jag hoppas vi får med oss allting. Det här är ju vad vi packar till flygplatsen liksom. De här pipesen är viktigast. Okej, okay, vet du vad vi gör? Vi tar det här nu. Jag kan inte se vad jag är någonstans. De här var inte lika bra som jag trodde att de var. Nej, det är för långt. Okej, okay, där.
Nice! Fick med allting. Okej, okay, så vi har hela vårt hem med oss just nu. Och spelet mår inte jättebra med det. Men ja, då ska vi åka till vårt nya hem. Och då var vi i vårt nya hem. Let's go! Dags att packa ur bilen. Jag tänker väl så här att vi kommer ju ha den grejen där borta, längst där borta. Så jag tänker att vi backar bak hela vägen hit bort. Och jag tänker att det här behöver ni nog inte se. Så jag tar och gör den här grejen och så kommer jag tillbaka sen. Fan, det är bra att de har allting på Bridgeport. Det här kommer bli det största köpet någonsin här. 3700, my god, jag har snart inte råd med det här. Nu har vi literally 50 spänn kvar. Så jag hoppas vi kan bygga upp allt det här med det jag precis köpt nu. Det borde vara tillräckligt. Men med det här, jag vet inte. Vi är inte riktigt klara med den här. Jag har en liten extra tanke på hur den ska fungera. Men när jag åkte till butiken så hittade jag bara såna här rör. Vilket ska vara 250% vattentryck på. Och om vi byter ut den till den här. Jag vet inte om det kommer sprängas. Vi testar. Okej, jag gissar att det inte fungerar eftersom den låter sådär. Men den pumpar ut vatten här. Där är det liksom... Ja, att det är liksom problem där. Den förlorar trycket där liksom eller någonting. Tada! Nu jävlar har vi vår gamla maskin igång. Fast dubbelt så bättre. Eller den är faktiskt inte dubbelt så bättre. Den är 50% bättre än någon sån här. Och vi har en liten trappa man kan gå upp. Så att man kan liksom hålla reda på allting. Så den här är lite högre upp. Vi har de här grymmare rören lite delvis. De gick inte riktigt koppla in den här. För att den här ville inte komma åt det. Så jag gissar på att vi behöver bättre maskiner också. Som kan ta emot de här rören. De ser säkert ja, guldiga ut, I guess, också de maskinerna. Men de här rören pumpar jävla mycket bättre tryck helt enkelt. Så istället för 100% så är det 250%. Så de ska vara bättre i framtiden. Och jag tänkte, de var dyrare. Men den butiken som jag hade närmast här hade inte några andra rör. Så vi kör på dem ändå. Så, och här har jag gjort en liten tratt här uppe. Som järnet ska falla ner i och grillas direkt. Så jag har köpt en till sån grill. Så där har vi den vanliga. Här har vi en dedikerad till just den här. Jag vet inte hur det kommer gå. Vi får se helt enkelt. Vi startar igång maskinen nu. Och det där var en guld sa jag. Så att den ska vi ta och lägga på vår nästa sån här. Där. Jag vill se om den här liksom. Att det faller ner här. Det där var en järn eller? Ja, oh, okej, okay, så den flyger över den. Okej, okay, så den här grejen fungerar inte alls. Så nu sorterar vi ut praktiskt allting. Fyra grejer ut ur den här. Och vi behöver inte sortera någonting själva. Om vi inte får någonting annat än de här grejerna. Vilket vi kanske kan få på den här platsen. Jag tvivlar på att vi får det så nära ytan dock. Jag har ju... ja, den där... Jag är inte säker på om det är vad det är för jord som är där. Om jag hugger jorden långt ner och lägger där. Är det bättre jord då? Eller räknas höjden på det? Att det här är väldigt högt upp. Och på grund av det är det väldigt dåligt... dålig jord liksom. Så medan den här jobbar helt enkelt så kommer vi kunna bygga något annat. Så jag vill gräva ner här. Gräva ner långt jävla ner. Och se vad det finns där nere. Plus att jag vill också ta och kolla vad en bil kostar. För om den inte är så himla dyr som en grävmaskinsbil, då kanske vi kan använda en sån för att gräva ner här. Okej, hur kommer den här sikta här? Hallå, inte bara guld. Där. Oh my god, perfect ju! Hallå, det känns som det är mycket mer guld här. Det är faktiskt lite mesmerizing att kolla på detta. Nej, det drillar ur! Och ner vattnet. Det kanske är guld vi borde ha den där på istället. Det känns lite som en sån här grej att man har liksom lagt massa hinkar för att det droppar från taket typ så här. Och man har lagt det så här perfectly så att det precis täpper just de ställena liksom. Det är vad den här maskinen känns som just nu. Okej, okay, så frågan är om vi ska köra en vattenfiltrerare så att den här fungerar bättre och håller längre. För att de här håller ju dåligt ifall man inte filtrerar vattnet, har jag ju hört. Så om vi sätter vattenfiltrerare hela vägen upp de här rören, då borde det fungera bra, I guess. Åh, fordon. Jag är nyfiken. Vad kostar ett fordon? 550 spänn? Ja, det här är ett sånt fordon jag har, va? Ja, okej, okay, 1400. Vad är det som är bättre med det här? Den är lite snabbare, okej. Okay. Och den här är hydrorullare. För att platta till mark. Oh. Snabb fyrhjuling så kan bära en begränsad mängd föremål och tankar för vattentäng. Okej, okay, så vart har vi vattenfiltrerare? Vattentrycksmätarkrok, vattenfiltreringskrok. Fäst till ett rakt eller ett T-rör för att filtrera vatten. Öka vattenkvalitet med 2, max 10 stycken. Vad fan säljer vi den här då? Här borta. Hej! Matvaruhandeln. Okej. Okay. Här kan vi sälja. Nice. 700 spänn i alla fall.
Bra, tack så mycket. Då har vi i alla fall lite pengar vi kan jobba med. Ja, det där, vi har inte råd med fler. Så vi köper det där. Och så tar vi och slänger på de här. Och så ökar vi vattenkvaliteten på det här stället. Så att det blir att det håller mycket längre. Och då slipper vi köpa lika mycket liksom, verktygslådor. Och det i sig kommer göra kostnaden bättre. Och det gör också att vi slipper bry oss om den här maskinen lika mycket. Så den kan liksom jobba hela tiden. Bryssel. Jag tror att vi kommer komma någonstans och spara den om det är så ärlig. Så vi gräver ner så fort vi får en bil. Och den bilen verkar inte vara så himla dyr. Så jag tycker att vi tar och sparar pengar och gör lite dolkar och skit. Så att vi tjänar upp till typ 4-5 tusen eller någonting. Och sen köper vi en jävla grym bil. Nu ska vi se hur de här fungerar. Så en vattengrej kan vi liksom... Va? Jag kan sätta den hur som helst på den. Så är det. Det ser bäst ut såklart. Men vadå, jag kan sätta den exakt var som helst. I guess att vi kan sätta alla på samma rör så här. Med tanke på att vi kan sätta dem praktiskt hur som helst. Så nu borde vattenkvaliteten av detta vara mycket bättre än innan. Så vi lagar den här maskinen. Så. Och förhoppningsvis så ska den här gå sönder mycket långsammare nu. Jag vet inte hur mycket långsammare. Men det är definitivt långsammare, va? Den är fortfarande 100. Eller måste jag uppdatera den kanske? Nej, den är fortfarande 100 efter... Okej, det är mycket bättre. Det är definitivt mycket bättre. Den går inte ens sönder. Jo, nu! Oh my god, den höll på hur länge som helst innan. Okej, det där är skitbra. Det där borde vi gjort innan egentligen. Oh my god, vad har hänt här? Just det, för jag skulle lägga... Oh my god, vad gör jag nu? Okej, nu har vi faktiskt den här. Så nu... Time to use it. Jag har en idé faktiskt för den här. Det ser ut som att den faller ganska nära här. Exakt där jag höll min cursor. Så jag tror att den här hade gått att lägga där. Sådär. Så nu kan vi se vad den har i sig hela tiden. Även medan den skjuter i. Ja, så att det ökar till och med sådär. Det där är coolt. Jag tar och lägger den här bredvid här. Bara. Oh. Gör ett svärd och den. Eller vi kan ring. Jag behöver en... Den här. Och bara kaplang. En ring. Jag vet inte hur mycket den är värd. Eller någonting. Men den måste ju kosta någonting. Så... Vi tar släng på den här. Hej. 1800. Let's go. För en ring. Det är typ rik igen. Okej, nu ska vi se vad vi kan odla då. Vi åker till odlarmarknaden och ser vad de har. Okej, så här har vi växthusgrejer. Coolt. Ja, du behöver 2,5 vikt i tomater i en soppa. Nice. Men jag vill köpa soppor och sånt. Här säljer jag. Här! Okej, okay. Spend your tokens here. Oh nej! Nej, jag behöver tokens för det. Men hur, vadå? Hur fan ska jag få tag i tokens då? Och det finns maskiner i detta med... Vattna och förråda allting. Ja. Men vadå? Vart köper jag såna här grejer normalt sett? Här kanske? Hej! Ja! Oh my god, här kan jag köpa. Okej, okay, bra. Kokkärl. Alltså, de har allting. En spis, allting. Och här har de vågar också. Hur vågar de? Jag antar bara att vi behöver en sån här. Och jag antar att vi behöver en sån här. Vi behöver nog allting. Så. Tack. Slänger vi på allting med bilen. Sådär. Nu drar vi. Nu ska vi börja odla och grejer. Är det den här jag gör grejer med? Så om vi odlar här borta. Ja. Oh. Okej. Okay. Vänta, vi köpte en vattenkanna nu. Har man ingen vattenkanna får man make do med det man har, va? Och det vi har... Crap, vad kan jag närmast göra? Där. Oh my god. Vänta, vi testar här. Uh.
Måste jag plantera någonting först? Det var bara en jag köpte. I guess att det där borde fungera. Jag är lite osäker på om den växer eller inte. Okej, okay, så vi har kommit igång med våran plantering. Eller har kommit igång typ. Vi har våran fina ugn här som håller på att jobba just nu. Och vi kommer ta och explora det mer nästa gång. Och vi kommer också ta och försöka skaffa en maskin så att vi kan gräva ner här. För jag tror definitivt vi behöver en maskin för det. Att göra det med spaden hade varit segt om någonting. Det handlar just nu om att tjäna pengar tills vi får en maskin för det. Och medans vi tjänar de pengarna så ska vi ta och koka lite tomater och grejer. Känns jättekonstigt att säga det. Men i alla fall, tack så mycket för att ni kollat. Vill ni se råmaterialet så är det bara bli member på kanalen. Och om ni tycker om den här serien och vill se mer av den, skriv det i kommentarerna och ge en tumme upp så fattar YouTube-algoritmen det. I alla fall, tack så mycket och ha det så bra. Hej då.